Tjena, Erik från Nordic Distribution här. Idag tänkte vi skulle testa Håksnabbfästen. Se hur bra de håller nollan. Jag har monterat en Håk Frontier 4-24x50 i 30 mm höga snabbfästen från Håk. Vi ska skjuta två skott på 100 meter, ta lös siktet, sätta tillbaka, skjuta två skott till. Se hur bra det gruppen håller ihop.